Nu ska läraren dela ut material åt eleven och eleven ska använda sig av det. Så hur gör vi? Du som lärare kan börja med att skapa en mapp i OneDrive och efter det så går du till delning och du ska dela den. Jag väljer bjud in andra och söker upp den elev som du vill dela åt. Om du låter det vara som redigera så kan eleven till och med ta bort ditt material. Så här är det viktigt att du ändrar det till kan visa. Eleven kommer att få ett e-postmeddelande från läraren och kan nu gå till mappen HI historia. Och här ser du det dokument som du får använda. Och då klickar jag på dokumentet. Det här dokumentet kan du sedan ladda ner och öppna i PowerPoint. Och medan läraren berättar om franska revolutionen så ska du själv göra anteckningar. Och det här är alltså din egen kopia. Det bästa sättet att göra anteckningar det är att klicka här nedanför. Om det inte syns så får du fram anteckningar på det här viset. Vill du ha mera plats så flyttar du på avgränsaren. Och vill du sedan printa ut så går det också. Du kan alltså printa ut anteckningarna. Du kan alltså printa ut. Du kan alltså printa ut PowerPointen med dina egna anteckningar. Du kan också gå till OneDrive och här kan du ladda upp PowerPoint-filen, öppna den och fortsätta att modifiera den i PowerPoint Online. Då kursen är slut så går du som lärare tillbaka till dokumentet och väljer sluta dela.